till ett nytt avsnitt på Nightmare. Idag så kör vi ett nytt spel, eller är det gammalt? Eller hur länge sedan det kom ut? Det är helt nytt. Ja, det är ett helt nytt spel. På min, både min kanal och på Roblox. Och jag vill också slå... Nu när det kommer öppna, spring ut! Äkta! Du får slå sönder den igen. Tryck 1 när du ska slå. Ja, jag vet. Sen trycker du skift, spring. Ja. När öppnas det? Nu har jag slått ett par gånger. Då springer jag. Det öppnas inte ju. Slå många gånger. Du är en jävla... Är du ute? Va? Är du ute? Ja, ute. Du får ju springa. Jaha! Jaha! Jag trodde att det var själva... Jag blev stirrad. Jag trodde att det var själva... lådan skulle öppna sig. Jag har inte ens lust att spela, för det laggar som... Ja. Det kan jag förstå. Ja, men... Jag tror... Hallå, kan man få gå igenom toan? Åh, det finns lådor! Vad kan man göra i dem? Vad kan man lägga i dem? Jag vet inte, men om vi hade haft ett nyckelkort eller ett keycard, då hade vi kunnat råna. Okej, men det kan vi inte utan det. Vi måste försöka få... Är du polis? Nej. Nej. Jag är också fångad. Så, nu sticker jag, Johan. Jag stickar nu. Ta-la-la-la-la. Nej! Jag kommer inte härifrån. Jo. Va? Jag ska spela Payday istället för att lagga så mycket så allvar jag spelade. Ja, det här blir nog inte... Men jag tyckte ändå att det var roligt, alltså det ser ut att vara ett rätt så bra spel och att det kommer att det är folk som i alla fall tänker spela det. Du, nu rymmer jag. Jag har gått ut. Och se. Nu tar jag en polisbil. Ute är väl här, kan jag tro. Du, varför öppnas... Hur öppnar man dörren? Nej, man kan inte köra polisbil. Man måste rymma så. Du kan ta taxibilen. Oj. Hallå, kan du akta dig? Vad? Nej, det är någon jäkla som inte spring. Oh, jävlar, det är en polishelikopter. Och jag har ingen. Jag ska ta bilen och flyga. Jag springer. Oh. Vad hände? Så. Åh, oh, nej! Vänta, jag ska byta till polis. Det var inte roligt. Så, det ska vi. Va? Vadå du säljde in? Varför är man i en cell i källaren? Blir du arresterad? Nej, men så här, jag bytte till polis. Och så är det någon cell i källaren för poliser. Jag vet inte vad. Jo, det var inte. Det är ju en sån här vit cell. Jag ska stänga ner lite filer. Här kan man prata med andra. Eller ringa. Kommer jag inte härifrån. Hopp. Men alltså, det är sånt här spel kommer jag... Det känns som att man aldrig skulle kunna köra. Alltså,
Jag tycker det är så jäkla coolt också så här när man kollar runt eller så här springer så här. Man springer så och så kollar huvudet verkligen också dit man kollar eller så. För det brukar du inte göra. Visst då, vad är det för något? Något som inte vill vara inne i. Det är folk som hälsar på. Jag håller på att komma in i en här sån en kraschad polishelikopter. Hur får man fram? Jag fick 100 cash. Cash. Hallå? Nej, jag vill inte. Oj. Nu åker jag helikopter. Det var ju roligt att åka helikopter. Bang! Vi landar på banktaket där och så när vi har landat så tar vi oss in där och kollar om det är några tjuvar. Varför tycker folk att det är svårt att parkera? Det här var jag ju galant. Så. Alltså, jag klarar att landa på så här fötterna, men andra landar bara på sidan. Fast Redwood Prison går det inte att landa. Men nej, det är rätt så svårt. Och kan man jobba på banken? Nu gör jag så här sheriff. Hopp. Och. Oj. Alltså, har du sett? En gudstämmer. Så, och så tar vi den. Så. Nu ska vi hämta en polisbil. Och så ska vi köra till stan. Till banken. Vänta, är det bara banken som man kan råna? Eller finns det något annat att råna? Banken, kan du hjälpa mig? Du kan inte råna en polis. Nej. Var är du här? Fast. Är du med här nu? Ja. Jag hämtar i den jag tar helikoptern för då kan du i alla fall polisbilen. Okej. Okay. Jag är här ute där du vet den där. Okej, det laggar inte nu för alla du vet så här när det laggar så stannar ju folk och så helst i. Okej, vad är det? Så nu jag ska hämta helikoptern och flyga. Okej. För jag hade en helikopter innan som jag hämtade. Finns det tre städer? Nej, en för polisen och två städer. Jag vill arrestera men jag inte ens gjorde någonting. Men det är alltså sådana här det brukar folk göra. Jag var för det är ju bara... Johan, ser du mig? Jag är precis... Vänta, landa på uteplanen där, men jag kommer snart. Det är 10 sekunder kvar. Nice, då ska jag gå och kolla ett utkikstorn. Där vill jag vara, eller jag vill kolla där för att... Har du hämtat vapen, eller har du... Ja, jag har en pistol och... Men... Du, det är någon som har tagit min helikopter. Hur får man fram en helikopter? Jag vet inte. Var är du någonstans? Jag är vid en så här strålkastan. Att jag ska få ut han som kör min helikopter. Du tar min helikopter därför, men släpp in mig polis. Var är du? Albin, kom. Kommer du? Ja. Kom. Ja. Här nere. Här. Det är inte öppet. Jo, nu. Spring in. Det är vi fel dörr säkert. Nu jag ser ju dig. Nu. Du stänger upp den här. Ja, men... Ja, men det... Ja, men vad fan, vi måste springa. Ja, jag har vapen, vi tar en helikopter. Vänta, Albin, stå still. Nej,
Det är helikoptern borta. Ja, men kan jag inte stjäla mitt P-card? Du kan fortfarande öppna saker. Men Albin, det borde komma in en helikopter när som helst. Här är det inte var 20 sekund säkert. Säkert är det så. Men vi bara ta en bil, vi bara ta en bil. Nej, men det tar längre tid. Helikopter, då kan vi landa en fall på banken. Då ska vi bara landa på banken. Du, om jag blir tjuv nu och så sen så tar vi en bil. Och så blir jag också tjuv, så sticker vi och ordnar banken. Jag blir tjuv nu, för du har ju ändå keycard. Kom på det. Så jag är utomhus och jag sticker. Jag är här nere, jag som hoppar där. Ja. Du känner knappen där borta, den röda knappen. På taket. Ja. Klicka på den. Där uppe? Ja. När jag bara slår sönder den här istället. Nej, men då öppnas denna här borta. Och då kan vi rymma bättre. Nej, vi behöver inte det. Kom. Mm. Vi tar helikopter då. Vänta. Fast jag inte kommer. Slå sönder den här. Kom hit. Nu, spring! Jag är ute. Nej, okay. Jag är inte ute. Jo, det är jag. Okay. Sen under. Alltså, de som har gjort den här kartan, de är inte bra på att bygga banker. Du kan inte ta bilen, du måste vara polis här för att kunna komma ut. Eller, vänta, jag hämtar en bil så öppnar du. Men du tar... Det öppnas, det öppnas. Hej, vänta på mig, vänta på mig. Men va? Så, kör. Har du vapen? Nej. Men vi skiter i det, vi ja. Kan köra till andra polisstationer, för det är i alla fall uppe, tror jag. Mm. Men jag har hagelgeväret och handpistolen. Vänta, jag ska... Du vet den där. Du, nej, ständ på dem, de gör uppmärksamhet. Men du vet den andra polisstationen? Ja, den lilla. Ja, jag har hittat en glitch där som man kan klättra upp för väggen. Alltså, det men det finns en stege där så att du vet. Men det är inte den. Det är bara, alltså när man är utanför kan man klättra upp på ett ställe på väggen. Du visste det. Och vi kör in de här bilarna. Nej, man kan inte ändra något där för du har ingenting att ändra, Albin. George. Nej, jag ska det kostar bara massa pengar. Det kostar bara massa pengar och det sparas inte. Men det var inte så mycket. Men det här känns som GTA typ. Det gör faktiskt så. Woho! Ska det inte ha vapen då? Uh-huh. Jo, men det är ju därför vi ska åka till polisstationen. Ja. Annars kunde vi bara sticka till tjuvstället som var. Du, för här finns helikopter. Vi behöver ingen. Okej. Jag ska visa dig glitchen. Denna glitchen hittar jag själv. Du är den polisen på taket. Titta den. Titta, denna glitchen hittade jag, Albin. Titta på mig. Ojsan. Titta på mig. Men du fattar en steg på andra sidan. Aj. Jag blir tejsrad. Jo, för den steg precis på andra sidan. Aj. Kan du komma och hämta mig på den andra, så här på den stora polisstationen? Med helikoptern. Eller är det någon annan? Alltså, var du fast mig som inte ens var en polis? Alltså, fuskare. Va? Men du, det kan ha varit så här, Johan. Det var en polis, men de hade inte klätt sig i de kläderna. Man kan så här se ut som en helt vanlig människa. Man men... var en tjej, det såg man på namnet. Ja, för det brukar vara så ibland. Jag går ut från hela det nu för det är så dåligt. Ja, men alla som har kollat på det här, ni får ha en bra dag. Imorgon blir det Let's Play-världen igen. Så tack i alla fall för att ni har tittat. Så ses vi imorgon. Tack och hej! Leverpastej!